väldigt besviken över den responsen, för att med tanke på att jag själv beskrev min bakgrund med familjeförhållanden och min pappa och farmor och farfar och det, så trodde jag att de skulle sätta sig över de motsättningar som finns mellan judar, staten Israel å ena sidan och muslimer och människor med en politisk övertygelse som vågar kritisera Israel mellanåt. Men det valde de inte göra, utan de bara markerade att de ville inte samverka.